står och oj, jag får ögonen. Och jag har hittat lite roliga grejer. Jag tänkte visa lite här. Så där ser ni lite. Ja, plastikerna är kanske inte de roligaste, men de behövs kan jag lova er. Speciellt nu när vi röjer så mycket hemma. Vi städar och röjer. Och röjer garderober och sånt man har samlat på sig sedan 26 år tillbaka. Och så tänkte jag att jag kan visa det när jag kommer hem när jag köpte någonting. Jag köpte lite gulligt till hundarna. Så kan ni få se det sen. Kan vi packa upp det sen. Det är fint. Och ska in kolla in på Arkansas som jag kan. Och där gillar hundarna att gå in. Och så ska vi väga. Jag har gjort det här innan, men jag har inte lust att göra det idag. Jag är bortom. Ja. Vad gör du? Jag kollar in allt som är på djuraffären. Och där som man har stegemakt, det kan vi inte köpa sådana. Och där luktar det gott, och där luktar det gott, och där luktar det gott. Det luktar gott över allt. Jaså, vad gör du? Är det kul? Det är jättekul att det är. Jag älskar vad många hundarna har valt här. Varsin, ska ni få sånt? Jag vill ha min med en gång, Marte. Man kan inte vänta. Ska vi ta den? Vi får ta den lyssnare. Varsågod. Jag har varit på djuraffären idag. Och då fick vi välja faktiskt. Jag fick välja en grej att tugga på. Och Lysse fick också en. Och så har vi fått vaniljglass nu. Det får ni inte tala om för någon. Jag tycker det är jättekul att kunna skrika ut så här. När vi kör arbetsbilen. Det tycker vi är jättekul. Kan jag nosa lite och kolla lite? Nu står de och planerar här. Och där ska det vara så. Och där ska det vara så. Och där ska det vara bredvid där. Leker ni? Vad gör du, Tasha? Det är sant igen. Leker ni? Leker du med hundarna? Har Tasha smakat på glassen nu då? Ja, nu smakar hon lite. Nu fick hon smaka lite. Det är så gott. Är du puss? Tasha, är du trött, Tasha? Ja, jobbigt att leka med barnbarnen. Ja, det är mycket att göra. Ja, det är mycket att göra. Vi har så mycket att göra här så. Alltså, kolla allting. Får du smaka nu, Lyster? Nu får du Lyster smaka. Oj! Vad busigt kul! Ta lite där. Där, så mysigt kunde kul. Dra den lite på motor. Det är lite roligt. Det blir fint. Vad säger du, Lyster? Ja, Lyster, Matte. Det är jättegott. Det är så gott att äta. Mums, mums. Ja, nu är det snö, gamla prästgården. Nu är det. Är det hus, Tassa? Vad gör du, Tassa? Ja, nosan på allting. Det är lite spännande. Vad är det, Lyster? Jag leker med dosier och så lägger jag mig här. Tycker jag är så mysigt. Kolla vad mysigt att ligga här snö. Det här är det mysigaste som finns. Det är det mysigaste som finns, hur, Lyster? Ja, det är så mysigt. Ja, så det smänkar. Det är gott också. Jag tyckte att det är gnarbe. Jag trodde det var ett gosier du hade, Lyster. Nej, jag var ett gnarbe jag grävde ner förra sommaren. Jag älskar det här vädret. Det bara är det mysigaste som finns. Du ska kunna bo i snön. Det är så himla mysigt, och lukten, och det är så härligt, och det blåser, och det är jättekul. Ja, jag gillar också att vara i snön, och jag har en jättevarm päls också, och ett Lyster. Ja, jag tycker faktiskt det är jättemysigt också, och vi brukar busa snön lite. Men nu, Marte, ska vi gå in och fika? Jag tyckte jag hörde något om det. Ja, kom, vi går in. Så ser det ut på baksidan, och så här ser det ut när man åker ner vid vår lilla by. I Kosås Bay, i Småland. Vi bor högt på en kulle. Och det här, kolla vad fint. Det är så mysigt. Vi skakar lite för det går lite snö här. Nu kommer en liten blodsjö. Det var lite.
gamla kyrkan. Det var en stor kyrka här innan, men den brann ner. Och så bodde ju prästen upp på kullen då. Så här ser det ut i lilla Torsås by. Så här är centrum om ni undrar. Hoppa igen. Oj, jag höll visst för lite här. Här sitter Janne. Han är inne på Blocket, tror jag faktiskt. Där. Vi ska prova att käka på Djureskogs. Det fanns en sallad där. Se om den kan vara någonting att ha. Vad säger du, Roland? Vad skulle du äta? Jag ska bara äta. Börja, vad ska du ta igen? Jag tar ingen börja. Väldigt uttömmande sås. Blocket, Blocket. Vad kostar det? 120 spänn. Ja, det var inte sådär jätte... Aptitet ser inte ut, men hoppas det är godare än vad annars är inte det värt. Annars är det liksom inte värt det. Nej, nej. Sallad. Den ser ju rätt så okej ut, måste jag säga. Men den var ju inte billig. 115 spänn. Vi är bakom en traktor. Och det tycker vi inte Janne om. Nej. Nej, det gör jag inte. Nej, det gör man inte. Jag tänkte jag skulle berätta lite. Vi är på väg till julfest till Malin och Peter. Men då passar jag ju på lite att filma. Och jag tänkte berätta lite om det här just med att vara medium. För det är ju många som tycker att det är väldigt misko. Att man är medium och att man är medial. Att man har ett sjätte sinne. Och sen dessutom att man gör som jag då. Är influencer och håller på med lite sånt här. Som ni vet, som jag gör på min kanal. Och tycker det är roligt. Och det är faktiskt så att man är en helt vanlig människa. Nu kör jag om här. Man är en helt vanlig människa som medium. Man är absolut inte något speciellt, utan det är bara att man har utvecklat ett sinne till. Och som ni vet, vinprovaren vet precis hur vinet smakar. Det är smaksinnet, uppsinnet också. Och precis samma sak är det som medium. Att du utvecklar ett sinne som du tränar upp helt enkelt. Och det är inget konstigt med det egentligen. Så alla mer eller mindre kan träna upp detta faktiskt. Så att en del tycker då att man är humbug, att det är konstigt, att man är en lustig person, att man går i lila långa myskläder och man är en mysmänniska som sitter och jag vet inte vad. Men det är långt ifrån så nu på tiden. Det kanske var förr, det kanske den bilden man har av ett medium. Eller den som lägger tarotkort, att den håller på med massa konstigheter. Men det är faktiskt inte så konstigt, utan det är alltså att man utvecklar ett sinne till. Och nu har ju forskarna kommit fram till att det finns flera sinnen, det finns sjunde och åttonde sinnet också. Så att jag menar, det här är ju rent vetenskap bevisat faktiskt att man kan. Och sen är det ju det att när man jobbar som medium som jag då, och coach dessutom, då är det ju så att jag känner in medialt, jag känner in med mitt sjätte sinne. Och sen att man kan kalla det medialt eller något annat, det får man göra som man vill. Men när man upptäcker att man har rätt flera gånger när man känner in, då förstår man ju att det är någonting som man inte kan ta på. Och det kan ju inte på luktsinnet heller, det kan inte på smaksinnet heller. Så att det är inte så konstigt egentligen. Så att var inte så rädda för mediumskap eller de som säger sig vara de som kan och känner in och sådana saker. Och sen tarotkorten då, det tycker de då att det där kan man ju inte använda sig av. Men faktum är att jag var själv lite skeptisk typ till en början, men jag har ju hållit på nu i 33 år med dem. Och man skulle ju inte, man säger, hålla på med någonting i 33 år om man tyckte det var bra. Man säger att man hade en hammare som inte funkade, då skulle man inte fortsätta med den. Ungefär samma sak, eller en karta eller vad som helst, men just tarotkort, det här är en karta man lägger ut. Och du får alltså en personlig koppling till dina tarotkort. Och det är bara att fortsätta, alltså att hålla på med det. Och den här personliga kopplingen, den känner du när du märker att du har rätt när du lägger ut dem. Och du ska alltid vara sann mot dina kort och säga exakt till den personen du spår att de här korten får jag för dig och det här känner jag in. Så jag är ju medial tarotkolkare och det innebär att jag känner in medialt, jag ser kartan, jag lägger ut tarotstjärna och ser kartan för den personen, vad den behöver veta. Och konstigare än så är det inte. Och om man
säger, om man håller på med detta och märker att man har fel gång på gång, då ska man nog fortsätta. Men om man märker att man har rätt gång på gång, då ska man ju fortsätta. Så det är det som är det roliga med detta sinnet, att man utvecklar sig. Man blir aldrig färdig, det är jättespännande. Och det är ungefär samma sak som när man håller på med musik, att man blir aldrig färdig, man bara fortsätter utveckla sig upp. Och det är ju det, då det är roligt när man lär sig nytt hela tiden. Och jag är ju sån så att jag gillar ju vetenskap. Jag läser väldigt mycket vetenskapliga tidskrifter och läser även på nätet förstås. Massor med vetenskap som jag kan sluka mig över. Och det är ju så att inom kvantfysiken har vi gått på nu att den här spökteorin som Einstein pratade om, den stämmer. Så googla upp lite på detta. Ha inte så mycket fördomar utan att veta vad det egentligen handlar om. Och sen dessutom gå till ett medium, gå till en coach eller be någon lägga en tarotstjärna som kan. Så får du själv avgöra efter några gånger om du tycker att det ger dig någonting innan man uttalar sig. För många uttalar sig och säger det att det där är bara humbug och det är liksom spökeri och allt möjligt. Men många har blivit väldigt, väldigt hjälpta av detta sjätte sinnet som vissa har utvecklat. Och det ska man vara glad för. Så man ska liksom inte se ner på en yrkesgrupp utan att veta vad det handlar om. För det vet jag att många gör annars. Men det här är väldigt spännande. Så jag kan säga det att prova och gå till ett medium. Prova att få en tarotstjärna lagd på dig. Så får du reda på lite saker om dig själv som du kanske behöver tänka på. Som du kommer att få uppleva och vad du har bakåt och nutid och framåt ser man ju. Så man ser ju liksom dåtid, nutid, framtid på det sättet att man lägger ut tarotstjärna och får liksom hela bilden klar för sig. Det här är väldigt spännande och roligt och som sagt, har man haft rätt flera gånger då fortsätter man med det lovar jag. Så att jag tycker att ni ska döma oss med sjätte sinnet för hårt, utan tänk istället att det här är något nytt och var inte rädd för det nya. Det var det jag ville säga här nu i snöstormen, eller så här, men titta. Vilket snöväder det är, alltså det är riktigt härligt där. Så att nu ska vi på julfest hos Malin och Peter och Lilla, och vi ska stanna på Rusta först och Dollar Store. Och vi har precis ätit på julskog. Det var svindyrt måste jag säga, men det var ju gott. Men jag tycker det är saftigt för en sån liten hamburgare, 95 spänn. Man kan ju lika mätt på två sån här, det är 10 kronors hamburgare, det är 20 ja. För 40 spänn. Det är mer mat. Det är mer mat. Mm. Så. Men det var godare än vad jag trodde. Det var godare än vad jag trodde. Vad tyckte du, Ara? Det var okej. Det var okej, ja. Priset är för dyrt. Och priset är för dyrt, ja. Ja, det är lite dyrt. Men han skulle ha betalt för namnet och ska ju överleva, så är det. Men nu så ska vi snart gå och handla. Spännande. Så jag vill informera. Man ska se bort en blomma så här. Köp en sån här liten slinga. Då sätter ni det. Eller till den man ska gå till, menar jag. Från gästen. Det är jättemysigt. Så mysigt här på julfesten. Med Malins och Peters fina och Leas fina dekorerade pepparkakshus. Vad mysigt. Kolla. Jul. Åh, vad gott. Här tänkte jag visa vår fina gran. Kolla vad härligt. Och vi har inte stjärna nu. Den ska vi tända sen. Och den musiken jag har i bakgrunden, det är jag som sjunger. Det finns på YouTube, längst ner scrollar ni. Så sjunger jag två julsånger. Ska jag visa fina kulorna här. Kolla vad fina de är. Nu är det jul i vårt hus. Och här är det en katt i en BH. Det är änglar och det är slott. Som man kan öppna. Och vackra kulor som är ärvt. Och sen är det en 2,50. För här är det 2,70 tak. Så här blir det liksom verkligen att ha en hög gran. För annars så ser det ju konstigt. Det är en kattpotta där borta också. Jag flyttar mig lite och ser lite där. Nu, alltså, jag backar så långt det går här. Men det går liksom inte att
backa mer här. Och vi har ju såna här gamla trägolv här inne. Skurgolv. I salongen. Och här är julgranen nu i gamla prästgården. Och det är ju så mysigt. Några kul åker alltid ner, för det är ju världens roligaste kantleksak här förstås. Så är det bara. Så här är kristallkronan. Men den har lite konkurrens nu. Telefonmusa. Stör mig inte. Jag är upptagen med att jag ser dig. Visa vad jag köpte på Dollar Store. Jag köpte den här hundtröjan. Visst är det gullig. Och den kostar 60 kronor. Den tänkte jag lilla Bella chihuahua kan ha. Och sen så köpte jag en tomtedräkt. Jag har inte köpt Rebecca Stella på... Donna står som ni vet, det finns inte där. Väldigt fin palett förutom för övrigt, ja. Jo, så köpte jag den här tomtedräkten och tänkte att det kan vara kul att chihuahuan har på sig när tomten kommer. Och den kostar också 60 kronor, så den, det tycker jag var väldigt bra pris. Men jag tänkte också visa för er lite här om mina tarotkort. Oj, nu har de upp och ner här, lite huller och buller. De låg i en låda. Det är ju så här att det här är ju tarotkort som är gjorda av teckningar och inspiration från Atlantis, om man nu tror på det som finns. Om man tror på det, att det finns, eller har funnits, men jag. Och det här är mina tarotkort som jag, inte just de här, men den här sortens tarotkort har jag använt i 34 år. Och när man lägger ut en tarotstjärna för någon, då är det alltså en karta över vad man ska säga till den personen. Och man får aldrig ljuga, man måste säga exakt vad korten visar, för annars så kommer du aldrig få hjälp av dem mer. Så att det här är väldigt seriöst, och dessutom är det ju en coachning, en medial tarottolkare som jag lägger ju en coachning också för vad man behöver veta för någonting för framtiden. Och det är väldigt vackra kort det här, tycker jag. Det här är ju fina prinsestavar, prinsestbägare fick jag upp här, det är väldigt bra kort, höga kort. Så att det här, om ni är nyfikna på det här, så finns jag och mitt team. Sen så vill jag ju också berätta det, att varför många är emot och att det gått så mycket rykten om just att spå och att vara medium. Det är ju från början att vi brändes på bål av kyrkans män, för de kände sig hotade, och det var ju kvinnor som var krokigummorna. Och det tål ju inte prästerna, tål inte dem. Jag tänkte ju en gång att jag skulle bli präst själv, men det var faktiskt en kvinnlig präst som sa det till mig, att det är alldeles för svårt att vara kvinnlig präst egentligen. Och det lät ju som att det var inget för mig då kanske. Men vilket fall som helst, de här korten lägger jag ut i en stjärna om någon frågar. Och jag ger alltså råd på när jag kopplar upp mig på en pelare uppåt som jag tänker mig. Med ljus som jag ser då vad den här personen behöver för någonting att veta. Och det kan vara kärlek, jobb och såna här saker. Och det här är alltså inte något att hitta på. Alla som snackar om det, de är bara rädda för detta. Så ni som säger att det här är humbug och ockerpriser och allt vad de snackar om. Det här är en hög utbildning man går. Det här är inget att hitta på. Det här är inget man lär sig på en eftermiddag. Det är liksom 34 års erfarenhet här. Och de som säger då att det här är bara... snack, som jag vet inte, som Ann till exempel har sagt att det här är bara att pressa pengar på folk. Det finns det i alla branscher, men det kan jag lova er, seriös är jag. Och detta är ju någonting som jag tar väldigt, väldigt allvarligt på. Det här är ingenting som man gör, och man kan inte heller jobba som medium och medial tarottolkare eller djurkommunikatör eller healer om inte folk frågar efter en. Och märker att det hjälper. Och märker att man hittar saker. Att man får kontakt med andra. Då liksom, då får man ju ett bevis på att det här är faktiskt något som stämmer. Och stämmer det inte, då är det ju en dålig spådam eller medium. Då är det någon som inte kan. Det här är alltså ett yrke som kräver väldigt mycket koncentration, precision och erfarenhet samt hög kunskap. Så att det här är ingenting man latchar runt lite med och leker med, utan det här är allvar.
Och alla som säger något annat är bara rädda för det. Och gå till en som är seriös, som är professionell. Då får du de rätta svaren. Men latchar man runt med folk som inte kan, då kan det vara farligt. Så att därför så rekommenderar jag er att gå till professionella medium och tarottolkare. Så att det här är jättespännande. Så för 17, ring, prova. Vi har sån här specialpris nu också. Så att det är väldigt roligt att se vad man får fram. Nu fick jag fram till kort på mig här. Ja, ni ser här, det är mycket män. Det är att jag har varit på en slingerväg, men jag har lyckan här. Så att ja, det är väldigt mycket spännande man kan få fram med detta. Så välkomna!